vi. Nu är vi i Spanien. Och en av de första motorcykelträffarna som jag är på. Och här har CMA och Gospel Rider fått en plats. Det är första gången de får vara här på den här träffen. Och de är väldigt tacksamma. Också presidenten från Kaitos är väldigt mycket glada. De bad extra att få förbön, för det har varit eld, de har varit bränder runt omkring. Bara 3 kilometer ifrån så har det varit stora bränder. Hela, faktiskt hela byar som har brunnit ner. Det har varit liksom väldigt, folk var osäkra om de skulle komma till den här träffen eller inte, men de kom och vi har fått delat ut, jag tror 500 eller 600 bikerbilar tills nu. Och här är kanske, jag vet inte om det är 600-700 personer, jag vet inte, eller kanske fler, jag vet inte. Men vi har fått delat ut de första bikerbilarna i Spanien. Och tack för att ni har varit med, men jag vill också be om att ni ska vara med för nästa år. Vi behöver 10 000 nya bikerbilar på Spanien och en stor MC-träff, största MC-träffen i Spanien. Och vi måste göra det tillsammans. De klubbarna själva kan inte göra det än så länge. Men jag tror i framtiden så kommer de själva kunna klara av projekten här. Men vi vill göra en framstötning till för Spanien. Och ni som vill vara med, be, fasta, samla in pengar till detta. Vi vet att det är en andlig fight. När vi kom ner så på torsdag så såg vi den första elden på bergen. Vi började säga, det är någonting som händer. Jesus, den heliga ande, vi väntar på den elden ska falla över Spanien. Människor ska bli frälsta, människor ska bli upprättade, människor ska bli förvandlade. Vi tror på Jesus Kristus, vi tror på den heliga ande. Vi tror på väckelsen. Så var med nu. För Spanien, be för Spanien, be för coverbacks, be för gospel riders, be för CMA. Och tillsammans ska vi ta Spanien för Jesus. Tillsammans ska vi ta Europe for Christ. Winning Europe for Christ. Ha det bra, Gud välsigne. I saw it.